välkommen då till en tekniklektion. Jag tror att tekniklektion nummer 3 för fjol. Idag tänkte jag så här. Jag tänkte lite gitarr fast fjol. Grepp. Så där. Alltså tredje och fjärde fingret tätt ihop. Så där, andra och tredje fingret tätt ihop. Första och andra fingret tätt ihop. Alla med lite luft emellan. De fyra greppen är ju de absolut vanligaste när man spelar fiol. Högt tredje finger, högt andra finger, lågt andra finger, lågt första finger. Så att jag tänkte vi ska göra en övning på det. Och då börjar vi med en E-dur-skala. Alltså E, Fis, Gis, A, B, Sis, Dis. Och E. Då får du det här greppet. Högt tredje finger. Och då gör vi en övning på det. Först kollar du att du ligger rätt med lillfingret. Genom att jämföra med lös E-sträng. För lågt. För högt. Så. Och sen spelar du E, Dis, Sis, B. E, Dis, Sis. Du klättrar alltså från lillfingret och ner till från fjärde fingret till första fingret. Och i den här övningen så spelar stråkföringen ingen som helst roll, utan all koncentration ska vara här. När du har gjort det ett tag så kan du rytmisera. Alltså så här. Och sen ända ner till lössträng. Tillbaks. Och sen två varv. Och så fyra varv. Så. Sen tar vi det där greppet. Och då blir det en vanlig A-dur-skala. Runt lite i A-dur. Kolla att du ligger rätt med lillfingret. Och så. Thank you.
Okej. Okay. Och så A-moll, lågt andra finger. Bara fippla runt. Och sen kolla. Förlåt. Det är alltså så jättelite som gör skillnad. Och klättra från lillfingret och ner. Men alltså det är inte så viktigt, utan det viktiga är klättra från lillfingret och ner. Hitta rätt plats för lillfingret. Se till att lillfingret har den allra bästa arbetsplatsen av de här fyra fingrarna. För de andra är större och starkare. Lillfingret ska ha den bästa förutsättningen. Vi ska bass, C, D, E. Så långt kommer du aldrig att behöva nå. Och då kan du spela så här. Och vad var det där då? Det lät ju bekant. Jo, början på Fly Me to the Moon. En gammal jazzstandard från 40-talet. Och då kommer du alltså längre än du någonsin behöver i folkmusik. Men det är ju, ja, lämna en halv låt, det går ju. Jag spelar hela. Thank you.
Så. Jag tror att det får räcka för idag. Ja, nu kommer jag på en övningslåtarnas övningslåt. Kavelbrovalsen heter den. C-moll och S-dur. Men då måste vi ju titta lite grann på. Eller då ska du kanske titta på mina teorilektioner där jag visar på piano hur det här med skalor och ackord hänger ihop. Men det är en jättebra övningslåt. Men det får vi nog ta på en annan. Men jag börjar så här. Lillfingerövningslåt på det grövsta. Men det får vi ta på en annan lektion, för annars blir den här alldeles för lång. Men de här greppen, högt tredje, högt andra, lågt första, gör övningar som startar med att lillfingret har en jättebra arbetsplats. Och så jobba neråt. Lycka till!